som organisation och för mig det är att leta efter bra beslut. Och dessutom ha en organisation där vi har medarbetare som känner att man har både meningsfullt arbete och meningsfulla relationer. Och jag känner att vi med den här utbildningen har uppnått alla de här tre målen. Besluten blir bättre och vi har roligare tillsammans.